Innan vi går vidare och tittar mer i detalj på förbuden enligt marknadsförings... Nej, förlåt, nu är det konkurrenslagen vi pratar om. Så måste vi titta på ett supercentralt begrepp här. Och det är relevant marknad. Vi pratar ju här om att konkurrens ska få råda på marknaden, eller hur? Syftet med konkurrenslagen var ju att upprätthålla konkurrens på marknaden. Och då måste vi veta vad är marknaden? Marknaden är ju inte det vi oftast inte det vi tänker på när vi går på torget och köper blommor och så, såklart. Det vet ni ju egentligen. Men marknaden behöver ju inte heller vara hela världen, även om vi lever i en globaliserad värld där vi tänker att vi kan handla varor och tjänster från vem som helst över hela jorden, så behöver inte den relevanta marknaden för konkurrensärende, alltså konkurrens, ett ärende enligt konkurrenslagen, vara hela jorden, utan det kan vara en snävare, mindre marknad. Och det är det vi ska prata om när vi talar om relevant marknad. Och vi ska också här prata om någonting som heter produktmarknad. Alltså, det är inte samma marknad för alla produkter. Bilar och cyklar säljs till exempel inte på samma marknad. Så, det är samma relevanta marknad. Ja, som sagt var, eftersom konkurrenslagen syftar till att upprätthålla konkurrensen på marknaden så måste vi då definiera den så kallade relevanta marknaden. Precis som jag sa, jag föregår mig själv lite. Ber om ursäkt för det. Det är alltså inte samma som hela marknaden. Vi har någonting som heter produktmarknad. Vi börjar med det. Och en produktmarknad definieras utifrån vilken typ av produkt det handlar om. Det vill säga till exempel bil, cykel, båt, kläder, frukt och så vidare. Pennor, revisionstjänster, markarbeten, byggarbeten, bla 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 och så vidare. Och så vidare, och så vidare. Så. Ni ser. Kan vara precis vad som helst, men jag la in att det både kan vara tjänster och klassiska varor här, såklart. Eftersom den här lagen syftar till att upprätthålla konkurrens både vad gäller försäljning av varor och tjänster. Och det är avgörande för var gränsen går för den ena produktmarknaden och nästa, det är hur utbytbara de här produkterna är mot varandra. Vi kan ta exemplet bil, cykel till exempel. Det är ju båda två transportmedel, eller hur? Båt också. Vi tar bil, båt, cykel. Så. Jag sa att jag tycker att det här är tre olika marknader. Och då måste jag definiera varför jag tycker att det här är tre olika marknader när det kommer till produktmarknad. Jo, för att visserligen så är det samma. Det är transportmedel. Så. Men bil och cykel har ju den väsentliga skillnaden att du kan köra mycket snabbare med bilen. Du kan ta dig längre sträckor, du är skyddad från väder och vind och så vidare. Vilket gör att i vissa lägen så är du kanske nästan tvungen att ha den där bilen. Ta den där bilen. Det är svårt att cykla på skidsemester med familjen, liksom om man bor i södra Sverige uppe till Åre. Så. Det går ju såklart, men det är svårt och då kanske inte bil och cykel är på samma marknad för att det är lite olika saker som ligger bakom köpet utav en bil och en cykel. Det vill jag också då säga att eftersom det inte tillhör samma produktmarknad så får en bilföretag och ett cykelföretag kanske samarbeta, alltså bilsäljare och cykelförsäljare. De kanske får samarbeta på ett sätt som två bilförsäljare hade fått göra eller inte hade fått göra. Två bilförsäljare som kommer överens om att dela upp en marknad mellan sig till exempel. Vi kommer till det snart, att du säljer bara där och jag säljer bara där. Ja, det är ju en konkurrensbegränsande samarbete enligt 2.1, andra kapitlet, första paragrafen. Men om en bilförsäljare och en cykelförsäljare säger att du säljer bara i den delen av Småland och jag säljer bara i den delen av Småland. Det spelar ingen roll för konsumenterna för de säljer helt olika saker. Visserligen två transportmedel, men de är inte direkt utbytbara mot varandra. Så avgörande är hur utbytbara produkterna är. Bil och båt, ja, men det är samma sak. Den ena går på land, den andra går på vatten. Det är inte samma typ av transportmedel. Du använder inte dem till samma sak egentligen. I huvudsak i alla fall. En lite rolig sak
som nästan alltid kommer upp när man pratar konkurrensrätt och produktmarknad, det är att EU-domstolen har slagit fast att en banan inte är en frukt. Och det här kan man ju tycka låter lite löjligt. Jag tror till och med att banan egentligen är runt sådär, biologiskt heter det inte, men i naturen sådär så är det nog ingen frukt. Jag tror att det typ är bär. Rätta mig om jag har fel, jättegärna. Men i lagens mening så var man tvungen att pröva en gång i EU-domstolen då om banan och frukt var samma marknad, samma produktmarknad. Och vi kommer till det lite senare när det kommer till det här med att vara dominerande. Det här handlade i huvudsak om det, nämligen att om ett stort företag på bananmarknaden, som har en väldigt stor andel av bananmarknaden, agerar på ett visst sätt, så kan det, om bananmarknaden är en egen marknad, så har ju de en väldigt dominerande ställning på den marknaden. Om de agerar på ett visst sätt, som vi kommer titta på sen, som är förbjudet enligt då missbruk av dominerande ställning 2.7, andra kapitlet, 7 §. Vi tittade ju på det i en inledning nyss. Vi ska titta på mer detaljer alldeles snart. Men vi måste definiera för att banan och frukt är på samma marknad, för annars vet vi inte om det här stora bananföretaget har en dominerande ställning. Om vi tänker att bananmarknaden är en produktmarknad och det finns ett företag som har 50% av marknadsandelarna där, då är ju det, ja, ett dominerande företag. De har mer än 40% av marknadsandelarna. Och det var ju den förenklade definitionen utav ett företag med dominerande ställning på marknaden. Men om vi hade slagit ihop produktmarknaden banan med produktmarknaden frukt, så hade vi fått en mycket större marknad, eller hur? Frukt är ju massa annat, det är äpplet, päron och så vidare, där det finns massa andra företag som och då hade det här på bananmarknaden dominerande bolaget blivit mycket mindre i relation till hela fruktmarknaden, eller hur? Och då hade de inte varit i dominerande ställning och då hade de fått agera på ett visst sätt, kanske. Det slogs fast att banan inte är en frukt, det vill säga att banan måste bedömas, om man till exempel ska bedöma frågan om ett företag har dominerande ställning på bananmarknaden, ja då tittar man inte på också fruktmarknaden, utan då håller man sig till bananmarknaden. Mycket relevant när det kommer till att definiera saker enligt konkurrenslagen, när vi pratar om marknad, att vi definierar produktmarknaden. Och det här vill jag att man lär sig, det här begreppet, och vill att man lär sig resonera lite kring det. Kunna ta några exempel kanske själv, så tycker jag är viktigt. Sen har vi också en geografisk marknad. Och den definieras då med hänsyn till inom vilket geografiskt område produkten utbjuds och efterfrågas. Och det kan vara en stad, det kan vara en kommun, det kan vara en landsdel, södra Sverige, norra Sverige, det kan vara Sverige, det kan vara Europa och så vidare. Ja, det beror helt enkelt på var utbjuds och var efterfrågas den här varan eller tjänsten. En grävmaskinist här i Växjö, till exempel, där jag sitter och spelar in det här, som utbjuder sina tjänster här i Växjö, men inte är så sugen på att åka till Jönköping 12 mil bort. För att det tar ju tid att köra grävmaskin till Jönköping, tänker han. Så det vinner jag ingenting på. Han befinner sig inte på samma geografiska marknad som grävmaskinisten i Jönköping. Om de nu inte är beredda att utbjuda sina tjänster även i den andra staden. Så det är relevant att definiera geografisk marknad, för annars vet vi inte heller vilka som är konkurrenter, eller hur? I mitt exempel nu så var grävmaskinisten som inte var beredd att åka till Jönköping inte konkurrent med grävmaskinisten i Jönköping som inte var beredd att åka till Växjö. Hängde ni med? Så det beror helt enkelt på jag kan inte stava. Hur stort område man utbjuder och efterfrågar varor och tjänster. Och båda de här två begreppen är superrelevanta och man måste använda dem tillsammans. För att bara där produktmarknad finns inom en geografisk marknad så har vi den
relevanta marknaden. Så relevant marknad är en kombination av produktmarknad och geografisk marknad. Där produktmarknad och geografisk marknad sammanfaller, där har vi den relevanta marknaden. Så till exempel så här, bilar och cyklar sa jag att det tycker inte jag är samma produktmarknad. Men bilförsäljare, ja, bilförsäljare och bilförsäljare, de sysslar med samma sak. Om vi inte komplicerar det ännu mer och säger att den ena bilförsäljaren säljer väldigt billiga bilar, den andra säljer Rolls Royce, skitdyra miljonklassbilar. Så det kanske inte är samma produktmarknad heller, för de är inte direkt utbytbara mot varandra, de här bilarna. Min Skoda Octavia är inte direkt utbytbar mot en Rolls Royce, eller hur? Så det är inte säkert att det är samma produktmarknad. Det kan man också resonera lite grann kring. Men vi tänker två jämn som säljer samma typ av bilar. De bilförsäljarna befinner sig på samma produktmarknad. Om de också befinner sig inom samma geografiska marknad, då befinner de sig på den relevanta marknaden och då är de konkurrenter. Och det är då vi tittar på, får de samarbeta med varandra? Nej, inte hur som helst. Får de gå ihop? Företagskoncentration? Nej, inte hur som helst. Och så vidare. Det är då vi tittar på, den ena är mycket större, har mycket mer marknadsandelar än den andra. Har den dominerande ställning? Ja, vi tittar på det för att de produktmarknaderna sammanfaller. Och inom den geografiska marknaden där de alltså är konkurrenter, då kan vi titta på vem som har dominerande ställning. Hoppas att ni hänger med på det här. Det är ett super relevant begrepp och väldigt viktigt att kunna. Annars får ni läsa på mer om ni tycker att min förklaring här var lite luddig. Bra.